Bella, I am your father. Jävla fel guy. Bella, I am my father. Filmar du nu? Ja. Och det luktar skit. Typ hamburgare blandat med varm korv. Korv. Jag vill ha korv. Äckelbajs. Ja, fan, Äckelbajs där. Nej, det är jag inte. Men alltså, du kan inte göra sådär. Du måste köra typ så här. Folk ser dig, för annars hamnar du i skuggan. Bella, hej! Fy fan, det luktar korv och hamburgare här.